Hejsan allihopa, det här är Rasmus Räs Lindvall från Robin Räs och jag hoppas att ni har en extremt trevlig kväll här och får njuta av alla talanger som popskolan har tagit fram. Väldigt duktiga, multibene. Jag skulle vilja att ni även lättar på lädret lite, skänker lite cash till Pop Aid som gör ett fantastiskt arbete med det här barnhemmet i Ghana. Så hjälp dem att hjälpa andra genom att swisha lite pengar eller sätta in på kontot. Ha en fortsatt trevlig kväll, önskar Raz.